Hejsan, hejsan och varmt välkomna till Svenska Utmaningar! Idag så hade jag tänkt att berätta lite vad jag har haft för mig på sista tiden. Jag har verkligen trappat ner på takten, jag släpper inte lika mycket videos längre och varför gör jag det för? Det är vad jag tänkte att berätta just nu. Och samtidigt så har jag tänkt att äta lite sylta. Jag har 1 kilo sylta här, 350 gram styck så 1050 gram blir det. Ja, jag köpte dem här under semestern och hade tänkt att de måste jag ge mig an, men det vart jag aldrig av. De har legat en stund nu. Det står bäst före 17 augusti och idag är det 18 september så det börjar bli dags att ta det och kolla om det går att äta dem. Jag tar och småmyser lite och äter lite och dricker en monster och ja, berättar lite vad jag har haft för mig då. Då ska vi se här. Är de ludna eller inte? Ska det vara väldigt vitt klägg på? De ser lite så här mystiska ut de här. Jag har ingen aning om det går att äta eller inte, men jag kommer att bli sjuk på kuppen. Men... Lite så här, känsla över. Plupp! Normalt sett brukar jag inte äta sylta så här kan jag säga. Jag brukar ta en liten slice på julafton och det är ungefär vad jag äter per år. Men det här är ju lite mer extremt så. Finns ju vissa som säkert skulle kunna sluka det här utan problem, men ja, vi får se. Jag är inte en av dem kan jag säga. Av någon anledning så brukar all min mat här hemma bli gammal. Eller för att jag äter för dåligt. Jag kan inte säga att jag äter för lite utan jag prioriterar lite fel. Det här kommer nog komma väl till passet. Aldrig fel. Ja, vad är det som har hänt egentligen? Vad har jag gjort för något? Varför har jag inte släppt så mycket videos? Det var ju faktiskt så att innan semestern ungefär började jag nästan gå in i väggen faktiskt. Jag började få ont i huvudet, det sa jag redan långt innan. Jag körde på för fullt. Jag hade knappt någon tid över att sova ens. Utan jag prioriterade all min tid på att göra videos och det funkar hur bra som helst. Det vart jättebra respons och allt sånt här, men... Kroppen tog verkligen stryk. Så sitter jag och äter gammal mat. Som om kroppen inte tar stryk av det här. Men, ja. Efter den där lilla fyllvideon som jag spelade in. När jag satt och liveade. Så ja, jag spydde ner mig totalt. Och mattan var helt täckta. Ja, jag var tvungen att rengöra studion helt enkelt. Så det var att jag kunde inte spela in på ett par veckor där. Och jag fick lägga ner lite på grund av det. Jag rengjorde studion. Jag tog bort allting som var i studion. Jag tog bort alla de här gamla plattorna som satt. Jag tog bort dem. Jag tog bort mattan. Jag rengjorde allting. Skrubbade golv och väggar och allting. Sen när jag väl hade skrubbat mattan så här. Då tänkte jag att jag kan lika gärna göra om studion helt. Så det var att jag fick användning av de här svarta mattorna som hade... Ja, de här ljuddämpningsmattorna som hade legat i förpackning hur länge som helst. Jag satte lite om istället. Ena väggen här nere. Fyllde hela den här väggen. Fram, halvvägs dit. Sen tog jag de gamla som jag hade som bakgrund här förut. Satte som en fond här. Det funkar väldigt bra. Och sen hade jag de här vita plattorna som var underst och överst och ja, lite på sidan av. De satte jag som en i taket här. Funkar väldigt bra. Så ljuddämpningen i taket satte resterande plattor på väggen här borta. Inter frysen och sen skåpet där, det hade vi sen innan när vi har glas och saker. Den här byrån, den är ny. Ja, för att kunna ställa alla flaskor och lite skit så få plats med lite rekvisita och saker. Allt som allt så kan ni se, så här ser ju studion ut bakom kameran nu. Så det ser mycket bättre ut måste jag säga. Sen har jag även möjlighet att kunna sätta upp green screen och blue screen här. I alla de här hakarna som jag satt upp. Och det är ju skönt för jag kan ha blue screenen, den täcker hela vägen bort. Och hela vägen, den är ju enorm den, jag tror den är 6 meter. Green screenen kan jag välja att placera här eller om jag vill ha i mitten där borta eller bara på den väggen. Så den är också flexibel så jag sätter lite ringar i övre kanten på både green screen och blue screen. Så jag kan vara lite mer flexibel om jag behöver använda dem. Det är skönt för det har jag inte kunnat göra förut. Här har jag väldigt mycket mer space nu. Jag har mycket mer att röra mig på. Jag kan ha kameran längre bak nu. Det är jätteskönt att bara kunna röra på sig. Så
allt som allt har ägnat väldigt mycket tid åt att inreda och göra ordning i studion här. Så det gick säkert åt bara 2 veckor i somras på semestern när jag gjorde klart hela studion och gjorde det bättre och så här. Det är skönt att få det gjort. Nu ska vi försöka äta också. Jag tog visserligen 6 veckor ledigt under semestern. Jag har barnen halvtid, så egentligen fick jag bara 3 veckor ledigt själv som jag höll på med det här. Jag höll ju inte på konstant, men det kanske tog 2 veckor innan jag var klar. Men sen hade vi en YouTube-fest. Det kom massa YouTubers och besökte mitt hus och sov över och lite sådär. Så då ägnade jag, vet inte om det var en vecka, på bara städa huset. Det tog ju jättelång tid bara få det rent. Bara få gräsmattan klippt. Det tog flera dagar, för jag har en sån här elgräsklippare som är lite jobbig ibland. Batterierna börjar ta slut i den, så jag, en dag, det går knappt att klippa gräsmattan på. Så det är skitirriterande här. Så ja, det tog sin tid att få i ordning på allting. Aj, aj, aj. Jag hade tänkt att mysprata och äta lite samtidigt, men det går inte. Man måste verkligen koncentrera sig. Oj. En är det i alla fall. Jo. Vart var jag nu? Sen samtidigt så har jag under rätt så lång tid pratat med en tjej, eller mejlat med en tjej. Så vart det i slutet av semester, i slutet av augusti ungefär, att vi fick möjlighet att träffa varann. Det har funkat jättebra när vi mejlat med varann och skrivit med varann, men just när vi träffades, det var som klockrent. Så jo. Jag skaffade mig en tjej under semestern med. Det hade jag inte förväntat mig. Efter det, då ägnade jag bara mina sista 2 veckor till att, ja, vara med varandra. Det var jätteskönt, kan jag säga. Åh, fy fan. Jo, att bara spendera tid med varandra och bara stänga av allt annat. Det vart ingenting ifrån YouTube under de veckorna där. Utan det var jätteskönt att, ja, att koppla av och att verkligen ta en semester. Spenderat mycket tid med henne nu, och nu har det blivit så att vi har blivit sambos med, till och med det. Helt fantastiskt. Jag har verkligen gått spikrakt uppåt, från att mått riktigt dåligt, nästan gå in i väggen, var väldigt nära, till att fixa ordning här, och ja, hela livet har förändrats under semestern, kan man säga. Så det har varit jätteskönt. Dock så har jag inte hunnit lägga så mycket tid på kanalen under alla omständigheter. Så det har känts lite tråkigt, men ändå skönt att kunna ha något annat att koncentrera sig på med. Framöver dock, då kommer jag att försöka släppa fler videos. Jag kommer ägna betydligt mycket mer tid. Så det har jag faktiskt bestämt att göra. Men det kommer i alla fall bli ungefär 2 videos i veckan, har jag tänkt mig. Och en video, en riktig video på, säg, fredag. Och måndag får jag se om det blir en chatvideo, vlogg eller lite blandat. Men förmodligen en vanlig video då med. Men nu måste jag ge mig an den här jäkeln. Oj, vad gott det var. Jag vet inte fan om det blir någon sylta på julafton. Vilka mumsbitar det var. Ja. Sista biten av den jäkeln. Oj, oj, oj. Gram ner i alla fall. 2 bitar. Men ja, alltså, jag kommer inte ens ihåg vad jag pratade om innan nu, men vad är det som kommer komma mer? Jag har flera stycken som jag kommer göra videos med.
Ah, fan, jag vill inte äta mer. Usch, det var inte gott någonstans. Åh. Oh. Skulle aldrig klara av det utan att dricka det här. Jag är glad att jag inte stress åt det här i alla fall. Då skulle du kommit upp för länge sedan. Ah, det tar slut. Ah, nu är det slut. Måste ha något mer. Åh, oj, oj, oj. Det här var kämpigt. Jag trodde jag skulle ha lite lättare fört, men icke. Fan också. Sista biten. Fan. Vilken grej. Jaha, jag trodde faktiskt inte det skulle vara så illa. Jag trodde, ja men bara ett kilo sylt, det blir inget kul att bara äta. Så jag tänkte, ja men då pratar jag lite samtidigt och då blir det lite roligare. Men nej. Nej, fy fan, äckligt då. Det kan vara för att det var gammalt, men vi skyller på det. Bara äta ett kilo sylta lät väldigt tråkigt, så jag tänkte, ja men då kan jag prata lite under tiden så jag kan mysäta då. Men det gick ju inte, det var bara att glömma. Det var bara att koncentrera sig på att försöka svälja de här bitarna och knappt så det gick. Ja, vad kommer jag fram till? Jag har gjort ordning studion. Jag har skaffat en flickvän. Jag har lagt ner på tempot rätt så rejält. Ifrån 3 videos i veckan till 1 video i veckan. Jag försöker hålla det i alla fall. Det är knappt så jag lyckas hålla det just nu. Men jag kommer få mer tid framöver sen. Just nu kommer det vara lite hattigt ett par veckor framöver. Men innan någon månad kanske så kommer jag hoppa igång igen. Sen har jag väldigt mycket planer inför framtiden. Jag har många att träffa och många att göra videos med. Det ska bli superkul. Ja, jag har fortfarande väldigt mycket saker som jag måste göra. Som jag blivit sponsrad på. Så ingen är glömd. Men det är bara tidsmässigt som jag har fått trappa ner på. Så det är därför jag har tagit sån tid och försöker göra vissa saker. Men lite kött-video har varit det mer eller mindre kan man säga. Men det får gå där med. Kan inte bara vara utmaningar hela tiden. Man måste uppdatera sig lite mer ibland. Jag är jätteglad över studion nu. Nya studion. Superskönt att ha den färdig. Jag har redan visat upp den lite grann. Jag gjorde en video med Hoffa en gång där. Men det var inte så att vi berättade någonting om att sa bara, ja, nya studion. Nu måste vi inviga. Typ. Bray! Usch, jag mår illa. Men i alla fall, nu vart det lite mer uppdatering på vad som har hänt och hur det ser ut också. Så det var ju lite kul. Ja, det var det. En liten uppdatering. Jag får tacka så mycket för att ni tittat och hoppas ni gillar den här videon. Det vart inte alls vad jag hade tänkt mig. Jag hade tänkt att bara, ja, mysa till det. Men det vart mys i hinken istället. Men vi syns till nästa gång. Tack så mycket för att ni tittat. Hej då.